Mitt intresse för Helene Kjærbeck vaknade egentligen, kan man säga, i barndomen eller ungdomstiden. Det känns lite som Helene alltid skulle ha funnits närvarande. Det finns ju de här klassiska bilderna som har funnits som affischer och många har haft hängande kanske till och med i hemmen. Men jag hade en väldigt konstintresserad pappa som målade på fritiden. Och jag tror att det egentligen var han som förde mig till Helene. Och då det var en stor utställning i Ekenäs, här på Ekenäs museum, så var han med i konstföreningen, heter den visst. Och det här var visst med i styrelsen. Och då fotade han mig då jag står och ser på Helens bilder. Och det här fotografiet hittade jag först senare när jag hade börjat känna Helene bättre. Och på något sätt så kändes det som att det förankrar mig ännu mera med henne och hennes liv. Boken kom egentligen senare efter att jag hade börjat promenera som Helene och visa Ekenäs med Helens ögon. Det var flera personer som kom fram till mig och ville berätta sin berättelse. Oftast var det ju någon som hade en mamma eller pappa eller mor eller farföräldrar som hade besökt Helene, varit modell hos Helene, sett henne måla i parken eller något liknande. Och då ville de ju komma fram och berätta sin berättelse. Och jag brukar ta kontaktuppgifter för jag tänkte att det kan vara bra att ha sån information också när jag presenterar Ekenäs med Helenes ögon. Jag har ju liksom vänt berättelsen så att först har personen i fråga berättat för mig om vad de har upplevt och så har jag tänkt att hur har månne Helene tänkt den situationen och så har jag berättat via henne vad som om de här olika mötena. Det var nog en väldigt lång process för mig och i många år tänkte jag att man kan inte göra det. Alltså, man kan inte liksom gestalta en person som har funnits på riktigt. Men visst görs det ju också på teaterscener. Och därför kanske jag läste egentligen allt jag kom över, försökte utgå ifrån hennes egna brev, besöka alla platser där hon har varit och liksom sitta och fundera över att vad kan det ha varit i den här platsen som var speciell. Men sen hittar jag ju så många gemensamma både platser och kanske tillfällen, saker som har hänt. Så att jag liksom kände att jag förstod henne rätt så bra. Jag kunde på något sätt anknyta till liknande upplevelser jag hade varit med om. Och det var utgående från de sakerna som jag byggde upp min roll som Helene. Och responsen jag nu har fått nu under 12-13 år så är att besökarna upplever att det är Helene de möter den där stunden. Att fast de nu alla brukar poängtera att jag är ju nog medveten om att du inte är Helene, men så det här, det är kanske något sånt som dagens människa, men det är ju samma att försjunker du i en bok eller går du på teater så får du ju din egen upplevelse av det. Men du behöver kanske någon som förmedlar det och sen lever det vidare sen när man har fått start så att säga på något sätt. Du gör ju också guidade turer här i Ekenäs. Vilken är den vanligaste frågan som du brukar få? Oj då, det var en svår fråga. Det finns ju så hemskt många olika intressen som folk har. En del är ju förstås direkt bara med det här målande. Andra tycker att det är intressant med de här historierna kring. Just att var har hon målat, varför har hon målat det här motivet. Och det här, när man är på en promenad med mig som Helene så har jag ju vävt in allt det här i berättelsen. Så att egentligen vet jag inte de senaste åren om jag har fått så mycket nya frågor för att jag har ju liksom byggt upp berättelsen på det som folk har varit nyfikna på. Så det här, numera tycker jag att den vanliga kommentaren efteråt är att det här var en upplevelse. Och
jag har ju mest finska, så det här ordet elämys har liksom varit det där som jag får höra hela tiden. Så det här, men jag tror att en promenad eller en bok eller båda tillsammans, det väcker hos den här som deltar ännu större intresse och man vill veta mera. Sen går man kanske hem och säger att man har kanske ett antal böcker eller så vill man ha den här Ekenäs-boken, för den här som jag sen då har varit med och samlat materialet till, så det är ju mycket baserat på just upplevelser här under tiden hon bodde i Ekenäs. Hördu, det finns så otroligt mycket sådana här just som citat som man kan plocka fram. Och när jag läser hennes brev så brukar jag sitta och gapskratta, för det kommer upp så mycket finurliga tankar. Och det här, det är nog någon sorts hatkärlek, för hon hittar ju motiv. Hon liksom trivdes i den här liksom relativt tysta, stillsamma staden. Men samtidigt så fick nog Ekenäsborna sig en släng många gånger. Jag hade svårt att överhuvudtaget riktigt hitta den här gemenskapen med hennes riktiga liv och filmen. Jag förstår ju att man i filmen kanske filmar på andra platser för att man får bättre vyer, men att det var det, jag tyckte inte att det gav rättvisa varken åt Ekenäs eller Helen, många av de här sakerna som fanns i filmen. Det finns ju en hel del, men visst är det ju intressant med de här tavlorna som man inte riktigt vet att folk haft tavlor eller har de inte haft tavlor? Och har de försvunnit eller har de inte försvunnit? Och det berättas ju om att man nog har varit uppe på vinden där vid perspektivet och försökt hitta skisser efter att hon har flyttat härifrån. Men sen finns ju nog de här berättelserna om sådana som har blivit erbjudna tavlor och inte tagit emot. Och det finns en par sådana historier här i Ekenäs. Det sägs bland annat att en det här granne på gården skulle ha blivit erbjuden tavla och tyckt att det nog inte behövdes. Det fanns så mycket skräp i hörnen ren. Och så var det här taxichauffören som skulle ta henne till Lovisa när hon flyttade dit. För i princip var det undan kriget, efter vinterkriget, hon ville till någon lugnare plats. Vi hade ju ryssarna i Hangö, så det kändes inte tryggt att bo här i Ekenäs för henne. Och så fick hon då ordnat med skjuts. Och bilen lär ha gått sönder på vägen, så att i Helsingfors fick de sitta i ett garage hela dagen medan bilen reparerades. Och då tyckte hon att det här var ju lite besvärligt. Att nu får ju chauffören, Bruno Lindholm hette han förresten, så får han ju liksom extra arbete och extra kostnader. Så hon erbjöd en tavla. Och då tyckte han nog att det räckte när hon hade betalat för färden med pengar. Och det roliga med den historien är att han har ju själv nog insett att det kanske var ett dåligt beslut. För han har intervjuats i radion och där kunnat återge den här berättelsen. Så det är kanske sådana historier som de som går på mina vandringar också tycker om. Och så finns den ju med här i boken också.